Hej och välkomna till den här videon, och här kommer jag starta en liten serie faktiskt. Det är lite speciellt, jag tror aldrig jag har gjort så här förut. Det var nämligen så här att jag satt på Facebook som man gör, och så plötsligt så dök det upp ett litet hus i någon så här reklam. För jag och min sambo, vi brukar kolla på hus. Vi drömmer om att ha ett eget hus med en gräsmatta. Men ja, inte allt det här jobbet som det innebär att ha ett hus i och för sig. Men i alla fall så dök det här huset upp, och jag bara såg det och bara wow, vilket häftigt hus. Var ligger det här ens? Och det låg ju typ i Småland eller Skåne eller någonstans. Jag har inte kollat. För att jag såg bara att det låg i helt fel stad, dit vi inte har tänkt flytta. Men så jag tänkte så här, ja, jag vill ju ha det här huset, men jag vill inte flytta till det. Så huset får ju flytta till mig, in i mitt spel, såklart. Så jag bestämmer mig för att bygga huset i Sims. Och så jag sparade hemsidan där huset visades, eller ja, du vet, mäklare brukar ha en sån här alla bilder sida, så den sparade jag, och det gjorde att jag fick alla bilderna nedsparade på min dator så att jag kan använda dem. För att som ni vet, när saker och ting, hus, ligger uppe för visning, så brukar de ligga där typ ett par dagar, och sen är det någon jäkel som köper huset och då tar de bort sidan som man inte kan kolla längre. Visst är det irriterande? Jag brukar tycka det i alla fall. För jag kan känna så här, varför har ni inte kvar den? Och så står det så här, kontakta oss om ni vill veta vad den såldes för. Typ. Och jag bara, men varför skriver ni inte bara det? Varför? Ah, ja. Varför har ni inte bara kvar bilderna typ jättelänge? Ja, eller ja, det förstår jag ju. De har inte kvar dem för... att varför skulle de? De säljer hus, ett hus som redan är sålt. Varför ska de ha kvar det på sin hemsida? Det finns ingen poäng. Men för mig som ska bygga huset i Sims så är det en stor poäng. I alla fall, det som jag har gjort här då. Det är att jag har använt bilderna och planlösningarna och försökt skapa huset så naturtroget som möjligt. Men inte helt, alltså jag tillät mig lite så här, alltså på vissa sätt så får man ju tänka sig, ja men det här är Sims, det är inte verkligheten. Så jag gör lite annorlunda. Så vissa gånger så vet jag att det inte är likt, och vissa gånger så försökte jag ändå få det så likt jag kunde. Och jag började med utsidan, så den här videon är bara för att försöka få det att se ut precis som... utsidan ser ut på riktigt, står han. Sen så kommer det en video också om att försöka få insidan, och det tog väldigt lång tid för mig. Jag hittills nu när jag spelar in det här så har jag bara gjort vardagsrummet, och det är inte ens klart. så att det kommer nog bli en video per rum sen. Och den här utsidan som utspelar sig i den här videon, den kan komma att ändras, för att jag har ändrat på fönster och sådär för att få det att funka med insidan. Så det kan ändra sig. Men jag valde det här röda teglet här. Så de har en inglasad så här altan. Det var vad jag skulle vilja prata om. Och jag hade ganska svårt att få det att se bra ut. Men jag tycker ändå att alltså det blev ganska bra att göra så där. Först försökte jag med halvvägg. Men att göra en hel vägg med stora fönster på, det blev faktiskt mycket bättre. Så att det var jag nöjd med. Sen är det ju så här att det är ett fönster här uppe på övervåningen där. Och de har ju snedtak. Jag önskar att jag kunde göra rum i Sims med snedtak. För att det kan man ju inte. Och det gör ju att det blir lite knepigt att få det att se ut som man vill ha det. Eller liksom, för att det är väldigt vanligt med snedtak. I alla fall i Sverige. Jag vet inte hur det är i USA. Så att, men jag har en plan för hur man gör. Alltså man får väl liksom dela på taket och bygga...
ja, bygga så att det ändå blir ett rum där innanför eventuellt. Det kan hända att jag inte gör det. Vi får se när jag kommer till övervåningen. Det är långt dit tills dess, så att säga. Och i det här huset så finns det också en källare. Och den kan man utnyttja. De har vinkällare i det här huset i verkligheten. Men man kan ju utnyttja det till sovrum eller någonting istället, beroende på. För jag tänker att de som bor i det här huset, de... Alltså om man tittar på tomten som ni kommer se i slutet av videon, så är det, alltså det är ingen landscaping liksom, typ alls. Det är inga buskar eller träd eller någonting, inga rabatter eller någonting. De har typ 4 stycken, eller om det var 5, ja, de har några stycken lådor med blommor. Och det är typ allt, och så en häck runt. Och så gräsmatta. Och de har en grill, men så har de en matplats som är liksom inglasad i ett uthus. Så att jag drar slutsatsen att de här människorna som bor här, de gillar inte alls att vara utomhus. Först tänkte jag att de inte gillar natur överhuvudtaget, men det tror inte jag stämmer, för de hade jäkligt många krukväxter typ överallt. Så jag tror att de gillar att pyssla lite grann. Men bara lite grann, de gillar inte det här underhållsarbetet liksom. Och jag sa ju till min sambo också, kolla, tegel. Det är ju skitbra, det behöver man inte måla. För att är det någonting man inte är intresserad av som latmask, så, så är det att måla ett hus liksom. Det är inte spännande. Det är kul i typ en halvtimme och sen är man less på det. Så därför så blir man så här glad när man ser ett tegelhus. För då vet man att där kommer inte jag behöva måla om. Jag behöver bara ta någon... Jag vet inte vad man behöver göra med tegelhus. Behöver man göra någonting? Man kanske måste tvätta dem eller sådär. Man får väl spruta på huset med typ en högtryckstvätt eller någonting. I alla fall så hade jag ganska stora problem med fönster och så här. För att, alltså har ni också problem med fönster? Ibland så vill jag sätta ett litet fönster på liksom mitten av en vägg. Och ibland så vill jag sätta ett stort fönster lite snett. Så, alltså man kan ju hålla in alt-knappen och så kan man flytta på fönstren hur man vill. Men... man kan inte flytta på dem i sidled, bara i höjdled. Varför då? Varför får jag inte flytta på dem i sidled? Det är ju hur dumt som helst. Maxis, om ni lyssnar på det här på svenska, varför skulle ni inte? Så skulle jag vilja att jag skulle få flytta på både fönster och tak för den delen. Steglöst. Överallt. Jag vill flytta på allting överallt. För att... det är jätteknepigt att hitta ett fönster som är precis rätt form. Och sen också så att jag får sätta det precis där jag vill ha det. Ja, och om jag ändå håller på och önskar saker så vill jag ha trappor som är i vinkel och spiraltrappor. Och sen vill jag göra väggar som inte är antingen raka eller 45-gradiga. Jag vill köra vilken jäkla vinkel som helst. Kan jag få göra det, tack. Tack, tack. För att det här vardagsrummet, det kommer inte riktigt få rätt form jämfört med verkligheten. Så att om ni som bor i det här huset, antingen tidigare eller som nu har köpt huset, tittar på den här videon så kommer ni se att det inte blir riktigt rätt. Men alltså, jag gör ju mitt bästa, okej. För att man kan inte göra de där vinklarna som är faktiskt ganska häftiga. Men som jag tänker att det blir nog rätt svårt att inreda ett sånt här hus när det är så konstiga vinklar på väggarna så här. Men när man väl har lyckats så tror jag att då är man nöjd med sig själv och huset, tror jag. Jag gjorde här lite väggar, eller inneväggar så här. De kan komma och flytta på sig sen lite grann så. Jag tror jag satte dit en trapp, men ja,
När jag inreder så kan det hända att jag flyttar på de här väggarna, men det var mer liksom, jag kollade på planlösningen och försökte sätta ut dem. Och det är bara för att jag kommer ju kanske behöva ändra på utsidan som sagt. Men jag vill inte göra det för mycket, för att då kommer det ju sluta se rätt ut. Om man säger. Så genom att sätta ut innerväggar och så hoppas jag i alla fall att jag inte kommer behöva flytta på fönster och så alldeles för mycket för att få det att stämma sen. Att jag får ut rätt mängd fönster och så vidare och så där. Fönstersituationen i det här bygget är halvt hopplöst. Så, alltså, vi får väl se hur bra det blir i det slutliga resultatet. Men alltså, annars, ja, jag får väl kanske tanka några fönster eventuellt som funkar bättre. Min tanke dock var så här, att jag ska försöka att använda så lite custom content som möjligt. Men jag kommer att använda innehåll från typ alla packs som jag har. Och det är ju hittills alla utom My First Pet Stuff. Så det, anledningen till att jag inte vill använda så mycket custom content, det är för att det blir jobbigt för mig. Det blir jobbigt för mig att länka till allting sen. Så därför vill jag inte göra det. Men det kan hända, alltså, för att få det att se rätt ut så kanske jag gör det. Och jag kommer skapa en del eget custom content som jag kommer lägga upp på min Tumblr, och jag kommer länka till min Tumblr i den här videon. Så i beskrivningen också. Även fast i den här videon så är det inget custom content alls, tror jag. Jag tog bort allting utom mitt eget. Jag tror inte jag använder det. Men i alla fall, angående min Tumblr, så är den ganska ny. Jag fick nyligen för mig att jag ska skaffa ett konto på Sims Fileshare och se om det går bättre att dela innehåll där än i min Patreon. Så för att, jag vet inte om ni följer mig på min Patreon, men det är ingen som betalar där i alla fall. Och det ska man ju inte heller behöva. Så jag tänkte så här, att jag kör ett nytt upplägg, att man antingen betalar på min Tumblr eller på min Patreon, och då får man allting utan reklam och allting så här. Eller så följer man mig på min Tumblr, och då är det helt gratis. Men alla länkarna där är till en sån här, ni vet, en sån här irriterande adfly. Och så att jag är lite så här, ska jag också lägga direktlänkar till Sims Fileshare där? För i nuläget så har jag lagt upp länkar till adfly, och alltså man får ju titta på reklam och sen så får man filen, ni vet. Och då kan jag tjäna lite pengar på att jag skapar innehåll. För att, som ni kommer att se i den här serien, så tar det typ jättelång tid. Alltså, det är ju roligt, jag gör det för att det är kul och för att jag vill ha innehållet. Men alltså, det är ju väldigt mycket arbete som går in. Så jag tänker så här, att om man uppskattar allt det arbetet som jag lägger ner, så kanske man vill att jag ska få någonting för det också. Det får man ju välja själv, helt och hållet. Om man inte vill ha mina saker så behöver man ju inte tanka ner dem, såklart. Anyways. Så nu var det nu upplägg, som sagt, är att man kan betala på min Patreon. Och då kan man liksom, jag tror att det lägsta beloppet man kan betala, för att Patreon har bestämt så, är $1 per månad. Och då får man tillgång till allting som jag lägger upp där. Och man kan ju bara betala en gång och så får man tillgång till allting, så kan man bara tanka ner det och sen kan man sluta stödja mig där direkt efter. Så, alltså, det går ju. Så slipper man också reklam.
Och det är, ja, ni vet ju säkert hur man kommer förbi saker och ting. Själv hade behövt jag sitta här och berätta om, för det tjänar inte jag på. Ha. Anyways. Så antingen så betalar man där som sagt, eller så går man till min Tumblr och följer länkarna där till Adfly-länkarna och tittar på reklamen och kommer vidare till, till innehållet, och tanken är det och ser glad ut, typ. Så att, jag vill jättegärna veta vad ni tycker om det här. Alltså, tycker ni så här, ja, men de som vill stödja dig, de kommer göra det ändå, även fast du länkar direkt till, till filerna också, så att man slipper reklam och slipper betala. Eller liksom, blir ni arga av att jag länkar till reklam och sådär? Jag vet inte. Jag är så här nybörjaraktig person på mycket saker. Och jag vill inte förarga någon. Jag vill bara kolla liksom, vad är bästa sättet där? Och hur gör ni om ni delar ut innehåll? Och vad tycker ni är det bästa? Är det någon som delar ut på The Sims Resources kanske? Är det ett bra ställe? Där har jag aldrig provat att dela ut någonting, tror jag. Så att jag vet inte hur det funkar. Däremot så betalar jag ju för att tanka ner där. För det tycker jag är superduper bra. Så där kanske jag borde vara. Vad tycker ni? I alla fall så kanske ni har lagt märke till att jag har hållit på med det här taket. Det här nedranstaket. Typ jättelänge. Och alltså jag blev inte riktigt nöjd med det. Måste jag säga. Så det kommer kanske eventuellt att ändra sig senare. För det var jättesvårt. En utmaning som jag tyckte att jag hade var att, ni ser det där runda där till vänster. Det är ju, det är som ett torn. Det var det som jag blev så himla betuttad i när jag såg huset till att börja med. Jag bara, det är ett slott, det finns ett torn på sidan. Men eftersom man inte kan bygga olika höga våningar, eller ja, olika takhöjder på samma våning, så hade jag jättesvårt att både få det att fungera med en insida och se ut som ett torn från framsidan. Så jag gjorde mitt bästa, och vi får väl se hur, om jag ändrar på det eller någonting. Men jag blev ganska nöjd, men det finns några bitar som liksom stör mig. Och så var det ju jättemycket snedtak och grejer. Så att, ja, det var verkligen svårt att få det att se rätt ut. Och även liksom att, jag vill ju att det ska funka. Jag vill att det här ska vara en spelbar tomt sen. Så att jag ska kunna spela här. Och då funkar inte vissa saker med tak och så här. För man kan ju dra ett tak som går rakt över våningar och sådär. Men då får man en, alltså en taknock som typ syns igenom och som typ är vägen när man ska kolla på simmarna när de är på övervåningen. För det problemet hade jag i min katter och hundar serie med Malin Matos. Och jag tyckte det var hyfsat irriterande, så att jag vill inte göra det igen, utan jag vill hitta någon bättre lösning i alla fall. Så ja, vi får väl se om jag lyckas eller inte. Nu gick jag i alla fall ner i källaren och började försöka sätta ut rummen som finns där. Och som sagt, alltså efter ett tag så gav jag bara upp, för det var svårt. Så jag tänkte, jag fixar det när jag inreder istället, så att jag vet vad väggarna behöver gå. För ja, man vet inte hur mycket utrymme man behöver så där. Och det kommer ju ändå inte synas från utsidan, så där kan vi nog tillåta oss ganska så mycket konstnärlig frihet, om man så säger. Men en intressant detalj där nere, det var ju att deras vinkällare har ju samma form som det här tornet. Så jag antar att det liksom fortsätter ner i grunden, det här liksom torngrejen. Så att man får lite känslan av att det här huset är väldigt gammalt. Jag vet inte om det stämmer eller inte. Vi kan ju också notera att taket är av plåt, vilket jag förmodar är lätt att underhålla. Inga takpannor som liksom lossnar och man måste byta ut. Jag bara känner att de som bor här har försökt göra det enkelt för sig. På utsidan i alla fall. Jag vet inte riktigt.
Här på baksidan så finns det två stycken uthus, tror jag, om inte jag har räknat fel på bilderna. Det kan mycket väl hända att jag inte riktigt... Alltså det, ja, det är inte som att man kunde ha en virtuell tur av huset, tyvärr. Så jag kan ha missat vissa detaljer på baksidan av uthusen och sådär. Jag tror nästan att jag har det, för att jag fick inte ihop hur det skulle vara. Så jag gjorde lite som jag ville, om man säger. Och här kommer vi till nästa irritationsmoment, deluxe. Man kan inte bygga ett hus med grund på och sedan bygga hus utanför utan grund. Utan, alltså jag försökte med staket här, för jag vet inte vad jag tänkte att jag skulle lyckas med, men det gjorde jag inte i alla fall, jag lyckades inte. Så att jag bestämde mig till slut för att bara köra med grunder på de där husen. Just det, jag letade efter det jäkla växthuset. Var är det? Vet ni vad det där växthuset är? För jag tänkte så här, deras uteplats, den är ju inglasad. Så kanske att man hade kunnat bygga en inglasad mockafjong av växthusbitar eller någonting. Det finns säkert custom content som hade låtit mig göra det här. Men i slutändan så, ja, som sagt, jag bara bestämde mig för att jag bygger mig i grund helt enkelt. Och det får bli lite trappor och sådär som inte fanns på verkligheten. Men det gör ju ingenting. Huvudsaken är ju att man får liksom känslan av huset. Och jag hade så mycket problem med tak i det här bygget. Alltså seriöst, hur kan man ha så mycket problem med tak som jag hade? Det är faktiskt inte ens, alltså, det är inte klokt helt enkelt. Det är helt tokigt, är det. Jag fick verkligen inte till det. Jag tycker verkligen att det finns förbättringsmöjligheter i takbyggarkonsten i Sims 4. Alltså egentligen så, att när man spelar så är det ju så här. Du tar ju ner taken. Alltså du kollar ju aldrig där uppe. Du kollar ju bara på taken ibland. Alltså typ när du ska kolla utifrån. Men så fort du börjar spela med dina simmar så slutar du ju kolla på taken. Så varför bryr jag mig så himla mycket? Jag vet inte. Det är liksom, det stör min aura att det inte stämmer. Kolla, det är trasigt där. Jag blir helt knasig. Och så vill jag ha vita gavlar på taket. Och så vill jag ha svarta kanter där nere. Det går inte att göra det. Jag ger upp. Det blir inte bra hur man än gör. Kolla vad fult det blir. Ge upp, Johanna, sluta. Jag vet ju att jag gav upp i slutändan. Så det är så här irriterande att kolla på. Och nu får ni sitta här och kolla på det och höra mig prata om att jag är irriterad. Ja, förlåt. Ja, det är tur att man kan göra olika färg på husen i alla fall. Det hade ju varit superduper mega irriterande störande ifall jag hade varit tvungen att ha samma färg på taken och på väggarna på de olika husen här, för det hade ju inte funkat alls för mig. Okej, då hade man ju fått ha det då. Men det hade blivit irriterande. Det hade stört min aura. Det var en före detta kollega till mig. Han sa alltid så. Det stör min aura. Och jag har varit störd varje gång han sa det, för det är fel. Och sen började jag ta efter det efter att han hade slutat. It's very weird. Men that's me. Very weird. Ja, och det var ungefär här när jag försökte piffa till ytterligare på framsidan som jag upptäckte att jag hade pajat trappen där. Så nu kan man inte komma in i huset förutom på baksidan där jag inte har gjort någon dörr ännu. Så att, ja. Just en intressant detalj också. Ja just det, och då var jag tvungen att flytta på uthusen för att kunna flytta bak hela huset och sen bygga dit trappen igen. Väldigt annoying. Jag hoppas jag inte tog bort den någon fler gång. Jo, den intressanta detaljen är i alla fall. Är jag på det där taket nu igen? Ah, ja, okej. Okay. Till källaren kan man inte komma inifrån. Man måste gå ut.
Och egentligen så gick den där källartrappen ner under den lilla utbuktnaden där man kommer ut på baksidan. Men det gick inte att bygga en trapp på det sättet, så att jag var tvungen att bygga den bredvid. Så att, det här är Sims och det ser lite annorlunda ut helt enkelt. Och så är det bara. Och så får vi leva med det. Och ja, det vart ju en utmaning igen att få det att se rätt ut med den här lilla trappen som inte finns. Och sen hade de lite ved där bakom och alltså, jag har lite svårt att hitta saker även fast man kan söka. Det, så här, jag vet ju att det finns en vedstapels mockefjong och det var svårt att hitta den. Varför var det svårt att hitta den? Det tycker jag var knasigt. Det ska vara lätt att hitta saker. Tack. Där var den. För jag har ju sett den. Den finns ju i Windenburg utanför den där lilla puben eller vad det är. Finns den. Men det där ser inte heller bra ut så jag kommer att ändra på det. Naturligtvis. Ja. Och sen hände några saker. En sak som hände var att jag blev trött och tog en paus i redigerandet av den här videon. Och en annan sak var att det förflöt en hisklig massa tid igen. Och jag har inte känt för att göra videos här på ett tag. Men häromdagen så la jag ju upp en video om att det kommer seasons. Och jag är så glad att det kommer seasons. Så ni anar bara inte. Men i den videon så sa jag att vi kan prata en annan gång om varför jag inte gjort videos. Och ja, alltså den korta historien är väl att jag har varit trött, deprimerad. Eller jag vet inte om jag har varit deprimerad. Men det har känts som att jag har betett mig som att jag har varit det. Jag brukar upptäcka ibland att jag beter mig som att jag är deprimerad. Och då börjar jag såhär, jag är deprimerad. Jag känner mig inte ledsen. Liksom. Men jag tror att man kan vara deprimerad på flera olika sätt. Och ett sätt är inte att man känner sig ledsen. Utan att man, ja, jag vet inte. Att man bara, man blir så här håglös. Typ. Och inte känner att det är någon mening med någonting. Typ. Nej. Ja. Sånt händer mig och jag har medicin mot det, men jag har slarvat jättemycket med att äta den på sista tiden. För det är sommar, hallå, man behöver inte äta man behöver inte äta medicin när det är sommar, man är ju glad ändå, eller hur? Mm. Det fungerar visst inte riktigt, så lärde jag mig. Nu vet jag inte riktigt vad jag ska prata om. Jag kommer inte riktigt ihåg exakt hur jag tänkte längre, men det här huset, jag har faktiskt spelat en hel del i det här huset sen jag slutade spela in. Jag var jätteambitiös med vardagsrummet. Så det har jag gjort till punkt och pricka efter hur det ser ut på bilderna som jag tankade ner. Och det finns material så jag ska nog göra en video av det har jag tänkt. Ja, sen började jag flyttade in en familj som jag spelar med. Och de har levt i det här huset och de har inrett det efter typ eget huvud. Jag har fortfarande haft liksom tanken på hur huset, eller vad huset hade för känsla och ungefärliga färger och så här. Men det är inrett helt annorlunda. Så Jag tror att jag kanske eventuellt bara gör en video där jag visar er runt i det huset. Eller ja, alltså det här huset med den inredningen. Istället för att bygga om alltihopa. Bara för att det ska bli klart någon gång. Och när jag har gjort det så kan jag ju dela ut huset på galleriet. För i nuläget så är en del icke barntillåtna saker i huset, kan jag säga. För att jag spelar ju med en del mods och sådär. Alltså kolla vilken idé jag fick. Jag bara, jag ska göra en garageport. Jag tar ett kylskåp här och förstorar upp. Det finns ett annat objekt som man hellre ska använda när man gör det här, kan jag säga. Det här
Nej, det såg aldrig bra ut. Men jag kommer låta det vara så här i den här videon. Det som finns är att det finns faktiskt en garageport, dock inte som fungerar. Men man kan måla graffiti på den, tror jag. Så den ligger typ i aktiviteter eller något så här konstigt. Så den är ju mycket bättre att sätta som garagedörr, eftersom det faktiskt ser ut som en garagedörr. Men man får ju sätta en på utsidan och en på insidan, och man behöver använda typ move objects ganska rejält. Och typ, alltså jag var tvungen att ta bort väggarna och sätta dit den och sen sätta tillbaka väggarna. Alltså det var jättekrångligt, bara på grund av att jag har den där grunden där. Och jag känner verkligen att det saknas en hel del verktyg i byggläget fortfarande. Det är ganska fantastiskt eftersom Sims 4 har funnits så länge. Och det är ju dessutom så att byggläget i Sims 4, jag tycker att det är det bästa byggläget vi har haft. Det är så mycket grejer vi kan flytta på som vi inte har kunnat flytta på förut. Det finns en knapp för att flytta på saker oberoende av rutnätet. Jag tror man är tvungen att skriva in en himla fuskkod i tidigare versioner för att få det att funka. Och ja, men bara den här att man kan flytta på rum och flytta på hela huset ifall man har ställt det för nära en av kanterna. Alltså det är ju faktiskt alltså det är det bästa byggläget vi har haft, ja. Och fönstren, alltså man tänker inte på det så mycket att man kan flytta dem upp och ner. Men jag tänker mer på att jag inte kan flytta dem i sidled. Jag menar, tänk på, det kunde vi inte förr. Det var liksom så här, jaha, den här bänken är lite för hög för det här fönstret. Ja, men tough luck, använd ett annat fönster eller en annan bänk. Eller flytta på fönstret. Alltså, nu är Sims 4. Bara, man flyttar fönstret lite grann uppåt. Så där, klart, nu funkar det. Det, ja, jag måste bara säga att jag tycker att det är väldigt bra. Jag tycker att det är ganska intressant faktiskt att så mycket saker som man har, både i Sims 4 och i livet i övrigt och i andra grejer. Det blir så här saker som man, alltså man är ju tacksam för att man har dem på något sätt, någonstans så här grundläggande. Men efter ett tag att man har haft saker och ting, så slutar saker och ting att vara fördelar, utan det blir bara så här självklart. Jag vet inte om ni förstår vad jag menar, men alltså ibland så brukar jag bara lägga mig i soffan. Och så tar jag en filt ovanpå mig. Och så känner jag så här, jag är varm och jag är torr. Jag har tak över huvudet och jag har en stor soffa att ligga i. Alltså bara tänka på det liksom. Jag får något så här lugn i kroppen när jag gör det. Att jag har ändå, alltså det är ju så här grunden på så här Maslows behovstrappa ändå. Och det, alltså i och för sig, alltså läs om Maslow så får ni ju en djupare förståelse av vad jag försöker säga. För att det är ju så, om man inte har tak över huvudet, då blir det en jätteviktig grej att försöka skaffa, och man blir så jättetacksam ifall man får det. Men om man har haft det ett tag, då blir ju andra grejer mer viktiga, som att, aha, jag vill ju äta mig mätt och sådana grejer. Och jag menar, vi i den här världen, vi är ju så här. Inte ens internet känns ju som en fördel. Det känns ju som en grundläggande förutsättning. Man måste ju ha internet, eller hur? Och om man inte har det så är det fara och färde. Och då är det så mycket grejer innan det som man bara tar för givet, helt enkelt. Och jag menar, vi sitter så här. Nu är det ju självklart att vi har Sims. Det är inte självklart för alla. Alla har ju inte det. Du som tittar på det här kanske inte har det. Förlåt. Men vi som har Sims, vi tycker att det är självklart. Och det är självklart att kunna flytta på hela huset i byggläget. Men just nu så sitter vi och väntar på Seasons och känner att tänk om det kan regna i spelet. Men när vi har haft det i ett halvår, då kommer vi känna att det är klart att det regnar i spelet. Det är ju självklart, eller hur? Och det är väl kanske därför som det finns en massa sådana här kommentarer på internet. Där det står att, hallå, det här borde ju varit inkluderat i spelet från början. För att vi hade ju det i Sims 3. Innan Sims 4 kom. Och det kändes självklart att det regnar i spelet och att det kommer
vinter på vintern, snö på vintern och så här. Och helt plötsligt så hade vi inte de här grejerna längre och vi var tvungna att stiga ner i våran Sims behovstrappa. Hej och hå, vad jobbigt det blev. Och alltså, ja, men det är en intressant företeelse i mänskliga psyket, kan jag känna. Och det är svårt att komma ihåg att vara tacksam för de sakerna som... Alltså, för anledningen till att man inte kan vara tacksam för dem, för allting, det är att, alltså, det finns så fruktansvärt mycket saker som man var tacksam för om man ska börja ända liksom allra längst ner på trappan och gå hela vägen upp, så är det en väldigt lång trappa och ja, man kan ju känna så här att man inte har tid med det. Och så kan vi ha en helt annan diskussion om hur mycket tid man egentligen har. Och titta, där har jag ju plockat fram den här garageporten och kommit på att ska jag ta den istället? Vad ska jag göra här? Nu blir det spännande. Vad gjorde jag egentligen? För jag har för mig att jag lämnade de där soptunnorna där. Och för att anledningen till att jag har för mig det, det är att, jaha, jag fick visst inte till den, nej. Just det, jag kom på att man inte kunde sätta garageporten där för att grunden och så vidare. Men jag lyckades lösa det senare. Anledningen till att jag kommer ihåg att jag hade soptunnorna kvar där är för att mina simmar gick minsann och slängde sopor där. Sen var jag jättepedantisk med den här gatlyktan som ska stå här i det där lilla hörnet och se snygg ut. Jag tror att jag borde faktiskt byta ut den mot den som inte matchar mest. För att den där, fast i en annan färg, den jag. Så där. Det där ser ju skitsnyggt ut och jag tycker att det passar in. Men det är verkligen inte likt originalhuset. Så jag tror jag tog den där istället. Det var väl den jag tog. Jag tycker inte, alltså den ser inte heller likadan ut som originalhuset och det ser inte lika bra ut, så att den ska vi byta ut. Men nu är den här videon slut och vi kommer att ses nästa gång vi ses, som vanligt, när det än blir. Och tills nästa gång vi ses, så får ni ha det så väldigt bra. Hejdå!